Nu är den här säsongen av Naturpodden slut. Mm. Hur känns det för er? Är det bra? Det känns som att det har varit en bra säsong. Ja, jättefin har det varit. Det är väldigt mycket som vi inte har hunnit göra den här säsongen. Och det är väl tur det, för vi har en till säsong som kommer. Ja. Men jag tycker ändå, liksom, det har varit mycket fokus på djur. Ja. Det kanske blir lite annat nästa säsong, får vi se. Men det har trots allt varit björn, det har varit fisk, det har liksom varit Breforsen. Det var fladdermöss. Mm. Ja. Nu, var befinner vi oss nu då? Håga ängar, mitt i Nosten. Och det kan ju vara så att det kommer ett avsnitt om ugglor till våren. Mm. Så det vet vi om att det kommer. Ja. Mm. Och sen har ni två varit ute på äventyr och jag fick inte följa med. Nej, precis. Det var verkligen en skön upplevelse. Alltså. Vi har ju varit... Vars? Var? Vi har varit i florarna. Vad är florarna för något? De som inte vet. Enorma myrmarker som breder ut sig. Och långt ifrån civilisationen. Stort naturreservat kan man väl säga. Och, norra Uppland. Och vad var er stora quest när ni drog ut i florarna? Vad var liksom grejen? Vi skulle hitta vildmarken. Mm. Eller i alla fall stå och fundera om den faktiskt fanns där ute. Ja. Om man kan kalla det vildmark. Ja. Och det ska vi inte spoila då, utan det kommer ju om två avsnitt tror jag. Och innan dess så ska vi lämna Uppland, lämna Sverige och dra till Karlfjorden utanför Tromsö och paddla med knölvalar. Ja, det blir ett fint program. Ja. Euforiskt. Ja, om man ska spoila lite grann. Ja, verkligen. Så vi har ugglor, knölvalar, vi har vildmarken. Och i övrigt så är väl världen öppen för oss. Ja. Vi kan göra vad som helst. Det är det fina med naturen. Ja. Mm. Gött. Och sen är det ju faktiskt två saker vi måste säga först. Nu innan det är slut. Ja. Det första är... God jul! God jul! God jul! Och det andra är gott nytt år! Gott nytt år. Och nu ska vi se om den här elden kan ta sig. Kan vi grilla någon korv någon gång? Eller? Det tror jag. Ja. Och förhoppningsvis kommer lappugglan fram igen. Ja. Men alltså, vi fick se den. Jag fick till och med se den liksom segla lite. Ja, vi stansade den över ängarna. Ja, det liksom fladdrade. Så fint. Mm. Den har så himla stora vingar så det ser otympligt ut nästan. Ja, längst ut är den liksom bredare. Så den flyger lite som en tofsvipa. Liksom. Och så fint när den vänder sig och tittar på den. Ja. Ja. Mm. Det är så att halva djuret rör på sig när den flyttar huvudet. Ja, men kanon. Ja, vi kommer inte svälta ihjäl i alla fall, ser det ut som. Nej, vi klarar oss idag igen. Så det blir en till säsong. Mm. Tack för i år. Det var det sista han sa. Ja, nu ska vi ta